Idag har jag gjort mina naglar och ja, de är röda idag för att jag har ett litet romantiskt hösttema här nu då. Jag ska om 2 timmar ut med Linus på middag, så tänkte vara lite extra romantiskt med fina naglar. Så om ni vill se hur jag gör dem så är det bara att fortsätta kika. Yes, då börjar jag med att plocka ut vilka naglar som passar på mina fingrar. Och det gör jag genom att mäta så här. Sen tar jag en sån här liten pinne och dra ner nagelbanden med. Så var det dags att sätta på naglarna. Nu tar jag på lite lim över hela nageln. Och sen så tar jag nageln, lösnageln, och sätter emot. Och håller ungefär 30 sekunder cirka. Och känner så att de verkligen sitter. Sen fyller jag till naglarna lite grann så att jag får den formen jag vill ha, men nu väljer jag att spara dem så långa som de är och bara runda till dem ytterst lite. Och ja, eftersom att jag skulle vara lite extra romantisk nu då, så tar jag ju en röd färg. Och det här nagellacket är från Face Stockholm och ja, nu bara kör på. Japp, då var det dags att sätta på lite stenar och då tar jag limmet och sätter där jag vill ha stenarna. Sen tar jag faktiskt en läpppenna för att få upp de här stenarna och sen sätter jag dem där jag vill ha dem. Awesome!
Nu så valde jag att ta lite rött glitter också, bara för att därför att jag ville. Så då limmar jag först över hela nageln. Och sen så kör jag ner fingret i burken och mojsar runt lite så att jag har glitter över hela nageln. Sen tar jag bort resterande glitter.